Under lapp 3 har jag fått svar på väldigt många frågor angående våra filterkretsar och fasvinklar som jag egentligen hade hoppats att de redan är klara för alla. Så jag har spelat in en liten video här nu. Jag har lånat ett verktyg från 3 Blue 1 Brown och med det så har jag visualiserat vad som händer i vår J-Omega-metod och hur vi ska tänka om hur de här kretsarna fungerar och hur matematiken fungerar. Om vi tar det komplexa planet som är utgångspunkt för J-Omega-metoden så finns det en koppling mellan det som finns i det komplexa planet och det vi ser när vi betraktar en sinusformad spänning. Vi kan tänka oss våran sinusformade spänning som orsakat av en projektion längs den reella axeln av en roterande vektor på det komplexa talplanet. Den här vektorn roterar med en viss frekvens, alltså antalet varv per sekund. Det är vår tekniska frekvens i hertz. Eller så anger vi radianer på enhetscirkeln som den här vektorn passerar per sekund. Det är vår vinkelfrekvens. Så ett varv ger oss 2 pi radianer på kretsen och det är vinkelfrekvensen. Om vi nu tittar på en till vektor i det komplexa planet, den här blåa vektorn, som är förskjuten minus 30 grader mot den gula, så ser vi att den projektion som vi har längs den reella axeln, den ger oss den här tidsförskjutningen som vi ser när vi betraktar bilden till exempel på ett oscilloskop. Så båda vektorer roterar med samma frekvens, men den blåa ligger 30 grader efter. Längden av våra vektorer ger oss den maximala amplituden, för projektionen längs den reella axeln når ju det maximala värdet när den ligger parallellt. Och här ser vi alltså hur det ser ut när vi har 45 graders fasvinkel mellan den gula, som vi kan tänka oss som vår ingångssignal, och den blåa, som vi kan tänka oss som vår utgångssignal, precis som på vårt oscilloskop. Om vi går längre i våra filter så når vi till slut minus 90 grader som maximal vinkel mellan ingångssignal och utgångssignal. Och där har vi den här situationen. Den blåa vektorn ligger minus 90 grader i förhållandet med den gula vektorn. Och på oscilloskopet ser vi att den gula kurvan når sitt toppvärde, den blåa går genom noll och tvärtom. Det ena är en sinus, det andra en kosinus, minus kosinus. Vi kan också titta på positiva fasvinklar och då betyder det att vår blåa vektor ligger före i sin rotation jämfört med den gula. Men återigen, den gula roterar hela tiden, den blåa roterar hela tiden, de roterar lika snabba, lika många hela varv per sekund och lika många radianer per sekund. Men den blåa ligger alltså konstant 30 grader före, når sina maximalvärden innan den gula når sina maximalvärden. Också här kan vi titta på andra vinklar, som till exempel 45 grader. Och då ser bilden ut så här. Vår gula når sin topp när den blåa har redan passerat den. Och så, ja, roterar de här. 45 grader är ju vår gränsfrekvens i våra filterkretsar. Det är den karaktäristiska frekvensen, det är realdel och imaginärdel i vår överföringsfunktion är lika stora. För det är just vår överföringsfunktion som gör att den blåa är fasförskjuten mot den gula. Vinkeln är ju argumentet av överföringsfunktionen och längdändringen. Det är absolut värdet av överföringsfunktionen. Här har vi 90-graderfallet för plus 90 grader.
Också det kan vi, det har vi som ett exempel när vi kommer till låga frekvenser för ett högpassfilter, där våran överföringsfunktion är rent imaginär, en ren imaginär multiplikation av ett reellt värde är ett imaginärt tal, ger oss 90 grader plus 90 grader fasvinkel i det här fallet. Och till slut så kan vi titta på vad en fasvinkel på 180 grader skulle betyda. Och det betyder helt enkelt att våra två kurvor går vad vi också kallar för i motfas. Båda når en topp samtidigt, men för den gula är det just nu den negativa toppen och för den blåa den positiva. Och nu går båda genom noll och nu når den gula sin topp och den blåa går genom negativa toppen. Och det är vad vi menar med 180 grader fasvridning.